Men jag är för mig även i den grottan du pratade om, så var det väl en väg vi inte gick ner. För att vi hörde någonting. Ja, just det. Ni stack ju inte ner på ena stället ju. Det kanske vi sket i, ja. För det fanns ju plankor och sånt man kunde förstöra och gå djupare in i grottan ju. Ja, och det var de plankorna jag slog sönder, sen hörde vi någonting, då vände vi om. Well, nope. That's a whole lot of nope. jag hade inget liv kvar heller. Vad sa han för igen du? Ja. Det var ju här bortifrån vi kom när vi gjorde den här expeditionen när jag dog i grottan. Jag ser en snubbe här vid mig. Gud, hon. Späka honom på smällbenet för fint. Döde honom med fire. Alltså, tänk om man kunde få så att man hade mer stämmer. Ja, det här var inte en grotta, nej. Det var någon som såg ut som en grotta. Ja, oh, här är hålet. Då ska vi här gå. Jumbo kan hitta hålet. Det roligaste var att jag höll på att missa hålet. The biggest hole of them all. Yep. Det finns ju tydligen ett aslätt att ta sig ner. Alltså, ja, visst oss. Göra en glider och hoppa ner. Ja, det finns gliders med. Ja. I did not know this. Ja, minns du på wiki? Men straight, please. Man sätter en linbana på högsta punkten på andra ena sidan och sen ner till andra, rakt över på andra sidan. Sen kan du bara hoppa av linbanan och så landa i vattnet i mitten. Så dör du inte. Men jag vet inte hur man tar sig upp dock. Det är det lilla problemet. Det låter som fusk. Ja, det är fusk. Här är caving. Yay. Let's go. Vänta, eller ska vi ha ett save-ställe innan? Ja. Vi kan göra det här nere likaväl. Ja, ja. Om det inte är zombies här. Jobbigt. Hör ni ljudet? Nej. Hör ni inte ljudet? Nej. Det är något jättestort här nere. Nej. Jo. Nej, inte så. Du bara driver med oss ju. Ta tillbaks det, Jumbo. Här bygger vi en save. Yes. I am down for save. Yes. Ah! Saving! Saving. Shaving. Saving. Saving again, just in case. Jag håller på att ramla ner. Whee! Saving. Okay, shaving. Okej, jag är ner. Jag kan ju. Let's go! Nej! Kanske inte kommer mycket längre än ner hit. Ja, är det diving place? Den här känner jag igen. Mm. Du känner igen alla grottor? Nej. Jo. Nej. Okej, här ja. Jag tycker det är så läskigt och det, man ser ju ingenting. Nej. Det går. Hittar du inget, Jumbo? Nej. Man ska kunna dyka rätt igenom skiten, vet jag, men nu... Gjorde du det så? Ja, men det var ju inte alls långt ju. Ah, shit. Det är babies här nere med. Jag tittade inte ens upp. Åh, hej baby! Vänta, vi skjuter dem här uppifrån. Men jag testar lite dynamit. Babies här nere, skjut dem! Kill the babies! Åh, du, vi kanske hittar. Nej, save. Jag savear. Saving! Saving! Fan, savear du nyss? Precis! Är det här bak? De här bebisarna då? Nej, här ligger han ju. Va? Va? Gris. Nej, baby. Jag hatar bebisar. Han lyser upp i taket. Var det en flare eller vad var det? Nej, men en lampa är det här uppe i taket. Vad är vi nu? Oh my god, vi är inne i slutet. Ja, nu är det ju. Vi är i sunkhålet. Vänta, nu ska vi gå på sidan här, va? Ja. Ah, shit, vad gör du? Gör en sak utan oss, Kevin! Ja! Jag är så stolt över dem! Vart hamnar vi nu? Massa pinnar. Pinnar. Oj, här pinnar. Flares. Oh, en... Coca-Cola. En teckning. Ett träd. Åh, sprit! Åh, där kan man spränga ju!
Ja, ute vid stora trädet. Ja. What? Det vita trädet. Jag gör allt redan för fan. Okej, jag hade inte allt, jag skojar bara. Här kan man gå in, här kan man gå vidare. En bil! En bil! En bil på en träde! Jag går in här i hålet. Jag går in i det. Har du också in i mig? Jag följer också med! What? Någon ja, alla får plats, ni är välkomna allihopa! Någon skickar till mig på Instagram som heter Jas skägg är fint. Ja, jag fick något av han med, jag har inte kollat än. Oh my god, vad det laggar för mig nu. Ja, varenda. Det är mer babies här nere, jag backar igen. Jag ser fan inte att det laggar så mycket. Granater. Det är inte bara babies här inne. Är det så illa? Jag tror det. Han laggade inte bara spänt. Där var något annat, ja. Hi guys, how you doing? Hi guys! Jumbo bara löper. Han bara står still och sover ju. Fyra honom i röven! Det gick inte att tända eld på han heller, han har ju buggat. Åh jäklar vad djupt hål. Åh shit, jag råkade skjuta dig i skägget. Jag tror han är död. Vet inte. Jag tror att de här har buggat helt. Du tror det? Ja. Det laggar så mycket. Det barnet vill inte gå. Han vill inte göra det. De bara dansar ju. Nej, han får väl stå där då. Men hörde ni, jag är osäker på om vi kommer. Jo, oh, här. Eller? Nej. Shit vad han shakar. Han laggar eller? Han kan, han kan vara tyst lite tycker jag. Vi ska kunna hoppa över här, för här har jag sett. Oh shit, oh shit. Vart ska man hoppa? Här nere, precis under oss, är det ju ett rep här. Ja, men man ska hoppa över här. Så. Oh! Alltså jag vet inte om jag kommer klara det, det laggar för mycket. Det laggar för mig va? Okej, jag överlevde. För mig? För här någonstans ska climbing axel eller någonting vara. Åh, oh, hej babies! Ja, och det kommer bara två stycken. Hej! Har de laggat ur en mark? Går inte det? Jo, det har han. Det går inte att tända eld på zombiesarna här borta. Ska vi... Nej, men bebisarna menar jag. Bebisarna går ju, då går döda. Det är det som är det viktigaste. Jag hittade climbing axe. Yes! Nice! Här i väggen. Nej, den är här bara. Oh yes, äntligen. Climbing axe! Oj, vad gör man med det? För chainsaw också. Va? Hittar du chainsaw? Nej, en lapp på golvet här. Åh, nu kan vi klappa upp där här, ja. Hur släpper man väggen? Det här tror inte jag har haft faktiskt. Inte jag heller. Hur fan klättrar man då? Man trycker på E bara. Jaha. Man måste inte slå på väggen bara. Ah! Va? Hur gör ni? Håll in E, eller tryck på E och sen bara följ linjerna typ. Men man ser ju inte var man ska. Här är vi någonstans nu. Okej, här är det mörkt som tusan. Är inte det jävla grottor? Jag vet inte, är alltså, det är fortfarande choppy och laggigt för mig. Hoppa ner igen. Som typ motion blur typ för mig hela tiden. Ja, jag känner också lagg. Det måste vara för zombies. Kan vi lägga upp en save någonstans? Hej zombies! Ja, oh, restarta kanske. Det ekar rätt så mycket här inne det gör. Ja, jag vet. Jag hör med det. Men, ja, ska vi ta det här då? Det Nino är. Typ han går så långt. Jag lägger upp en save här. Låter bra det. Ska vi testa sova jag eller? Jag får inte savea. Ja. Inte jag heller, vi är i combat. Det är där. Nej, jag kunde savea nu. Du är den enda. Jag ser inte ens ett save-tecken. Inte jag heller. Jag stod lite längre bak. Ja, det är. Ja, riktigt. Ska vi testa sova eller? Ja. Ja. Kan vi göra? Jag kan inte. Jo, nu. 4-5! Nu. Nice. Sovning. Ja, den dog. Ja, just det.
Nu, vi måste bygga en ny och savea igen, annars kanske vi börjar vid planet om vi dör. Oh shit. Nu är de döda dock. Det är nice. Ja. Ja, jag högg ju på dem. Ja. Pinnar. Mer pinnar. Jag kan inte sätta dit saker. Jag har pinnar. Ja, det är två. Varför ligger vi två för? Jag får inte ens upp någon save it. Alltså, ingen. Jo, backa, nu. Backa. Ja, backa. Det kommer upp en diskett med något C. Ja. Varför tror jag skada? Min hade borta. Min hade borta. Ja, min är. Vi får nog... Nu, escape. Ta tillbaka. Tillbaka. Och jag är jättehungrig. Okej, jag med. Oh shit! Ja, nu. Oh. Jag har ingen mat, alltså. Alltså, jag håller på att dö här. Jag med. Vi kan nog inte vara här, boys. Ska vi logga ut? Eller? Har du aloe vera så drick det. Eller ät det. Jag tar skala. Jag kan inte göra någonting, det är bara allting bara choppas ut. Jag lägger en till save och sen så stänger jag av. Ja. Jag la till 5 till saves. Starta om spelet, eller? Ja. Jag har ingen mat sen när vi kommer in. Har du någon aloe vera eller någonting? Ja, några. 5 tror jag man kan ha. Ja, för jag kunde få upp fullt liv på grund av det. Jag kunde inte få upp något törst. Jag fortsätter. Nej, jag hade 2 Snickers åt och då det hände ingenting med maten. Det är weird. Mycket weird, ja. Jag har massa cola och jag har massa eller jag har aloe vera också. Ja, dryck har jag också. Ska vi prova att logga in direkt eller? Ja, jag har startat om gamet. Jag har också startat om mina spel, jag är på väg in. Jag är på väg in. Startat om mina spel? Okay. Vi kan klättra här för fint. Jag ska bara fiska lite, boys. Gör det. Det är jobbigt, man måste ju nästan titta hur man ska gå innan. För det, man ser ju inte vart man går. Nej, det är skitjobbigt. Det är din kjol, Kevin. Aha, you like? Jag tror att vi ska höger, va? Ja, det ska vi. Vad fan gick det in? Jag kör enhandare med tändaren i ena handen och klarar. Ja, helt Rambo. Vad fan ska man här då? Vi kan släppa här. Ja, det är 3 par. Här kommer man av. Och hjärtan och grejer. Trevligt. Men vänta här nu, har vi varit innan? Ja, recognize this place. Det här är ett fond. Ja, är det här uppe vid Buggbyn? Ja, nej, uppe vid... Ja, vi kommer ut här igen. Ja, det här är nästan vid vår bas. What the hell, mate? Jag vill till vår bas och spara faktiskt. Ja, och hitta en ordentlig grotta. Ja. Frågan är om det är grottan eller om det är hela spelet för tillfället. Nej, men jag menar en grotta, bara så man hittar någonting intressant. Nu hittade vi ju climbing axeln. Är det intressant nog, Kevin? Nej, I want more! Kan man bara använda den vid specifika väggar så är den ju inte så jätterolig ändå. Just nu, eller vad? Det är vi, ja. Det här är väl inte jättelångt på vår bas, va? You're not wearing panties, I see. Så då här har vi ju sånt förut i början. Jag är på väg in. Ja, då kör vi. Jag kommer. Nu kommer det lagga när vi går in i grottan allihopa. I'm in! Jag är bakom dig. I found a hole! Åh, jäääääll! Ja, just det. Jag glömde säga dig, Jos. Du gjorde det, va? Vad du häck? Vart går man in? Genom dörren. Där är hålet. Här menar jag. Har du ingen hålkänsla? Ja, där kan vi gå. Vad fan, här kan man ju hoppa ner. Ja, men innan visste vi väl inte om vi tog oss upp eller inte. Förbannade jävla. Nej, det är klart. Fladdermus. Ja, jag blev också skit. Ska vi här gå? Oj, jag hittade en robotben. En robotben. En robotben. Du gillar robotben? Jag gillar mycket robotben. Nej, jag är under vattnet. Jag vet inte var man ska. Jag ser inget heller. Vad är det under vattnet? Det är jag. Allt är gratt, boys. Man dröks upp. Ah, nej. Alltså, det är svårt att hitta här. Ah,
nej, det går inte utan rebreather där tror jag. Jag går tillbaka. Här går Kevin, vi ska här gått nu. I'll go this way. You go home. Oh, det finns en väg ner här. Fancy. Stuff väg ner. Whee! Hur långt är det? Det var lite längre väg. Oh shit, det var en bit, ja. Hello. Ja, det var inte så farligt. Ja, jag ser inte någonting här inne i grottan. Oh, det är stuff här framme. Oh, I like stuff. Nej, jag gick åt fel håll. Oh, en hand flög där borta. Ja, jag såg det. Jag börjar frysa nu. Åh, oh, motorsåg! Nej, va? Va? Jajamän! Boys! Ultimate oh power! Jag måste tända en brasa, jag fryser. Ja, men det är lugnt, jag tände, det var en här. Ja, men då så. Oh my god, vad nice! Okej, okay, här inne ska det vara massa grejer. Motorsågen! Ta bensin här också, som vi har. Måste man kombinera det med motorsågen nu? Ram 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 ram. I just picked it up. Det var jag inte. Ah! Akta allihopa att jag har sån motorsåg. Passa er som fan nu alltså. Kan man döda med den där? Ja, jag vill testa. Sa han lite vildflyktig här? Han vill ju väg ner här. Han är inte rädd av sig. Nej, är det staff i de här lådorna förresten? I like staff. Staff is good. Det lyser på andra sidan här! Ja, där borta. Åh, oh, det spårar in en gubbe där borta. Nice. Här var resväskorna. Oj, de är flera stycken. De är flera staff här framme. Flera staff. Jag ska skydda honom. Oj, jag missade jumbo. med motorsågen eller? Ja. Nej, han springer för fan. Jag springer inte där, Jose. Ah. No, guys! Ja, så motorsågen i högsta huggen. De gick ju faktiskt döda nu. Det var easy nu. Det är lugnt, boys. I got point. Ligger det lådor? Oh, här är ännu mer stuff. Så springer. Åh, oh, bebisar! Och grejer! Don't like babies. Jag ska bara plocka upp lite armar och ben och så. Åh, oh, här fanns du mycket som helst. Typ en... Åh, oh, nu har folk som kommer bakom er! Ah, ja, jag har inte tid med det. Jag har hittat staff här. Sprit och sånt. Åh, oh, missing... Akta över den nu! Jag har inte tappat här uppe. Behöver ni hjälp eller? Nej då. Sprit... Ett kors. Japp. Nej, det är ju tre gubbar kvar här. Ah, ja, stop ja. Hitting me. Alla skulle ju loota först ju. Ja. Ja, det är klart. Jag har lärt mig på dig i Fortnite. Ja. Let's go. Kan du stå still? När jag försöker döda dig. Jag hörde nu det stora growlet. Jag ser dina tänder genom ditt huvud för fett. Jag vet, jag gjorde det första dagen vi spelade med på någon annan. Det var äckligt. Jag vill inte gå bakom Jaws mer. Ja, det är bi. Han har inte borstat tänderna på länge. Nej, hur passar du? Det jag sa att vi hade en grotta vid sunkhållet. Nej, nej. Ser ut som att jag har fyra armar, tänker jag. Men du har haft fyra armar hela tiden, Kevin. Ja, där var vi. Ja. Men då är det inte så himla långt hem igen. Nej. Ja, då löper vi hem. Löping! Got that. Löping!